nu är vi på väg och ska leta upp mosippan som är väldigt udda udda blomma. Härjedalens nationalblomma. Men här i Hälsingland får man leta. Det är som guckelskon. Ja, den kommer midsommartiden. Ja, men den också stannar bara en kort tid då. Ja. Och den kommer senare. Kring 15 maj kanske. Det var lite tidigare. Ja. Det var längre, djupare in. Igår så var jag, då var det två så utslagna. Nej, titta här. Men det var, vi var djupare in i skogen sist. Ja, där är bro. Där låg solen på. Nu ska vi leta solen. Nej, lite för, det är för lite för skugget just här, men det finns fler ställen. Här är det en. Ja, titta. Ja, du ska se att den är. Jo då, några finns det. Väldigt säregen blomma. Jag minns att det fanns några bänkar här. De har byggt de där bänkarna enbart för mosippor. Vi kan lämna och uppsätta den här. Det var skönt att titta lite i skuggan. Ja. Här är en bro. Det är väldigt mycket, så mycket som jag kommer ihåg. Så var... Och där är en. Mindre utan. Vi kommer till bästa stället snart. Det går väl 100 meter till. Hälsingeskogarna uppe i Hudiksvall hög. Letar efter mosippan. Men jag minns att det var en 10 stycken en klunga. Bakom dig är det. Där var en liten klunga. Outslagen. Outslagen. Men det var två som var väldigt fint utslagen igår. Är inte det här du tänkte på? Nej. Ja, det var nog här. Här är en som är utslagen. Och den är absolut fridlyst. Ja, de där. Nej, de är helt fridlyst. Ja. Halvfridlyst är blåsippan. Du får plocka den. Men du får inte plocka roten, tror jag. Nej. Visst är det så? Nej, just det. Och sen är den helt fridlyst i Stockholm. Jaha, han är helt fridlyst där. Ja, blåsippa. Han kommer tidigare än här. Filmnörden. Vart har du solen? Alldeles bakom ryggen. Perfekt ljus. Varför just på den här platsen? Det är klart att de finns på fler ställen. Ja, men väldigt sällsynt. Oj, det har ni. Här har du två stycken bredvid varann utslagen. Ja, här. Det var inte här. Jävlar. De var skjuta så. Många. Ja, jag sköter kafferi just nu. Ja.
Hänger mossa i huvudet. Skogsluffan. Han har varit så mycket i skogen hela sitt liv så börjar växa mossa på. Ja. Men det var så ser det vitt även och snubbe, tänker jag. Moss, moss. Mossa. Nu var det kvar. Lite till kanske. Ja, det är doppa. Nå, vänta lite människa. Kommer där. Kaffe med kallvatten. Vad är det där då? Fider vinerbröd. Tyskt vinerbröd. Ja, men det är gott. Jag var väldigt lugnt nu. Bara Björn och vi. Ja, men det var en rolig situation igår. Jag var här på förmiddagen, ja. Då kom det en familj med mormor och allting. Jag tror inte de såg mig att jag gjorde det, men det var en då gick jag undan och så satt jag mig bakom trän och fika. Jaha. Och tänkte jag, smyga här och smyga på rädd. De inte såg mig. Jag tror inte jag fick en nysattack. Jag tror att det är 6-7 gånger av allergin. Du skrämde ihjäl dem då? Jag vet inte om de fattar så. Vi sitter helt lugnt i skogen och så bara hör man och står bara 5 meter bakom och drar 6 nysningar i rad. Ja. Jo, jag rörde upp någonting utan jag satte mig då. Och började sitta med. Så satt jag inte och tog allergitablett heller. Skrämmeslag på familjen som är rädd för björn. Det är en björn som var på nyset. Där kommer jag bara. Står där bara. Aaaaah! Han nyser inte. Så pappa nysning. Då kommer jag nog här. Vi får vänta och se vart det blir. Oj, vilken scen. Tidig scen. Oj. Tagning utav scen. Och så blir det. Jag behöver låna din kniv, ja, för jag har ingen kniv med mig. I din kåsa där. Ja, det är fint det. Det var närbilden. Oj! Ja, där är blommorna så väldigt olika. Här är ditt... Ja, det är du som sitter motippan för. Kan du filma korv här? Ja, du har ju ett öga för filmar. Ja, man måste ha motippan lite på samma bild det före då. Mumma, mumma! Åh, vad fnasig och god de blir om man steker dem sakta i olja. Mycket olja ska vara. Eller vad säger ni där ute i YouTube-världen? Visst är det gött med korv? Mm. Jag rekommenderar definitivt olja istället för smör. Stegliga motor. Nej, jag går här. Han har det inlagt. Vadå, blåsipporna? Ja, det har jag lagt. Jag lägger in alla såna här grejer. Ja, du ser det. Vilken stilig korv. Här finns ingen McDonald's som kan slå det här. Rostad lök, senap, stark senap och ketchup. Åh, vilken bild. Ni stoppar en korv i fan. Ja, vilken bild. Kolla.